utomhus idag. Vi passar på att njuta av det fina vädret som vi har fått. Så härligt, det är lite så här kvällssolsvibbar. Och jag blir faktiskt påminn om att lägga ut veckans filmklipp, det har jag glömt. Så det kommer här, lite halvimproviserat, för jag tror inte tänka så mycket på vad jag ska prata om. Något skämt ska man väl dra kanske, det är ju trevligt, det piggar alltid upp. Jag pratade med några i min träningsstudio i veckan som gick och pratade om då covid-19 och konstaterade, eller jag frågade om inte den kvinnliga versionen av covid-19 borde heta galna covid-sjukan. Hon tyckte inte alls att det var roligt. Så att jag ska nog inte dra det som skämt. Men jag kan ju fråga då. Vet ni varför tuppen alltid står på ett ben? För om man lyfter upp det andra så ramlar han. Halvroligt kanske. Ja! Apropå djur. Det var en bonde. En klassisk historia som hade en tjur. Han hade lite problem med den här tjuren. För tjuren han kunde inte riktigt pinka. Och bonden han funderade, vad ska han göra för någonting med den här tjuren? Så han gick in i stugan och så ringde han till veterinären. Han kunde ju ringa, han var i stallet för han hade säkert mobil. Skitsamma, han ringde till veterinären i alla fall. Och frågade vad ska han göra? Och då sa veterinären, ja, jag har hört om det här en gång tidigare. Och då fick jag tips om att man skulle skrika tjuren i örat. Så prova om det hjälper. Och bonden han la på luren. Eller tryckte på knappen. Och så gick han ut i laggården eller vad man nu har i tjuren någonstans. Och så säger han, ja, ska vi se om detta funkar. Så han får se då att tjuren stod och försökte pinka och pinka och pinka. Men det hände ingenting. Han gick fram till tjuren och så skrek han rätt i örat. Och tjuren han hoppade till och började pinka utan problem. Och han är lite nöjd gubben och tänkte, här funkar det bra. Så att han provade detta, det här var på tisdagen då. Så han provade även på onsdagen. Och samma procedur på torsdagen ut och skrek i örat. Och tjuren pinkade utan problem. Samma sak på fredag och på lördag var gubben lite nöjd och tänkte att han skulle fira lite grann. Så han tog sig in till något dansställe av någon slag, käkade en god middag på någon restaurang. Och tog sig lite öl till maten, någon snaps här och var. Och så käkade han lite mera mat och så tog han någon öl till. Och en snubbe till, en snaps till, någon liten shot kanske. Och efter en stund så kände gubben att det var dags att gå på toaletten. Så han gick in på toaletten till pissoaren där och där såg han att det stod en gubbe och försökte febrilt och kissa. Men det kom ju ingenting när han stod med sin kompis i handen. Och då kom gubben att tänka på tjuren där hemma. Så han tänkte att han skulle gå fram och hjälpa till. Så han gick fram till gubben och så skrek han honom rätt i örat. Och gubben hoppade till och sa, vad gör du för någonting? Och så här, jag har en tjur där hemma som har haft så svårt med pinkeriet. Och då fick jag tipset om att skrika i örat skulle hjälpa. För då kunde man pissa igen. Och det provade jag på tjur där hemma och det fungerade. Jag tänkte det kanske kunde hjälpa på dig också. Ja, så gubben som stod där. Ja, då skrek du nog i fel öra för jag sket ner mig istället. Så kan det gå. När inte haspen är på, som gubben sa om ladan. Ska vi haft lite så här checka gånglåtar egentligen. Vad heter gånglåt från Äppelbo? Här är tågar jag fram så platt. Klädd i lördags kostym och fina säckkravatt. Det var inte det vi skulle spela. Ta av dig skorna. Ta av dig skorna. Väldigt dumt att ta av skorna om man ska gå ut och gå i och för sig. Jag går och fiskar och tar en tyst minut och hör hur då fiskar en chans att andas innan. Jag kan inte fiska så det är ingen att jag sjunger om fiskar heller. Sitt inte inne som björnen i bur. Det är att slösa med livet. Nej, kom för med oss ut i Guds fria natur. Och stäm in i sången i jublande rus. Gå upp och pröva dina vingar. Och känn hur underbart det är. Där ovan månen nu dig svingar. Och följdas åt att vingarna bär. Så se på fåglarna som svävar i det blå. Det är deras kurs. Och känn hur underbart det är. Nu får det räcka för idag. Ha en fortsatt härlig söndag. Njut av kvällen och så ses vi igen i nästa veckas filmklipp. Tack så mycket.